Alla tomtegubbar, tomtegubbar bor i stugor gjorda av små stubbar, av små hubbar. Tipp-tapp, tipp-tapp, tipp-tipp, tipp-tapp, tipp-tipp. Pappa, ho-ho. Vad är det här, lille? Vad är det? Vad är julen? Julen ska ju stå för dörren. Nej, inte idag. Varför det? Idag är det julafton. Oh, då visst kan inte julen stå för dörren. Nej. Varsågoda, här kommer det. Redan morgon. Måste ha somnat igår när jag klädde granen. Granen? Nej. Det snöar. Det är julafton. Och i år så är det min tur att vara tomt. Han ligger och väntar på mig antagligen. Undrar vad klockan kan vara på dagen. Han måste ju få sin julklapp tidigt på morgonen, annars så blir farsan grinig hela dagen. Att jag skulle sova så länge. Och så kommer jag, så ska jag stå och gå fram till hans dörr. Så banka på hans dörr och så ska jag säga: finns det några snälla barn där inne? Och så ska han ropa: vem är det som bankar på min dörr? Och så ska jag säga: det är bara jultomten som bankar på din dörr, ska jag säga då. Och så kommer han, öppna dörren. Så med tindrande ögon så får jag julklapp utav han, så säger han: god jul, Ebbe lille. Och så säger jag: god jul, farsan. Och så läser jag vässen. Vässen? Jag har ingen väss. När du på stan ska svassa och likt kissekatten tassa, hoppas jag de här ska passa min lilla runda goa fassa. Nej, det kan jag inte ha. Till pappa från Herbert. Så. Så ja, hur var det där? Ja, fick åt det. Ja. Så ja. Ah.
Fassan han kan ändå, vad fint han har gjort. Ja. Finns det några snälla barn där inne? Finns det några snälla barn där inne? Pappa? Ja, Hebbe lille. Nej! Du ska inte svara så. Du vet, när jag säger, finns det några snälla barn där inne? Då ska du svara, vem är det som bankar på min dörr? Och då säger jag, det är bara jultomten som bankar på din dörr. Okej, jag tar om det. Finns det några snälla barn? Pappa, det var ju jag som skulle vara tomte i år. Nej, du var tomte förra året. Ja, men det var ju det var på eftermiddag jag var tomte förra året. Ja, men då ska du väl vara... Då ska jag vara morgontomte i år. Så det är jag som är eftermiddag? Ja, visst. Ja, då är det riktigt, ja. När vi hade främmat på julafton. Ja, just det. Var... Såg vi så förra året? Ja, nu kommer jag ihåg det. Nu vågar jag... Främmat? Ja. Vad är klockan? Hon är snart 12. 12? Ja. Nej, men då kommer gästerna när som helst. Varför väckte du mig inte, fassa han? Ta det nu, det lilla lugna, Hebbe lille. Vi höll ju på julpynta här till klockan 4, Mosse. Man måste sova pappa, ut. Man ska vara utvilad på julaftonsmorgon. Jo, men då kommer ju hit när som helst. Vad ska vi göra nu? Nu tar vi det lilla lugna, Hebbe. När du hade tuffat av vid tretiden i Mosse inne på ditt rum med en gillang i näven. Ja. Då släckte pappa din lilla nattlampa. Och sen tassar pappa ut här och... Och duka det lilla bordet här. Nej, pappa. Så nu har jag sillen i kylskåpet och de små köttbullarna ska bara fräsa upp. Och julklapparna ligger under grana. Mm. Så allting är okej. Okay. Men bordplaceringen? Va? Har jag placerat bordet galet? Nej. Det ska vara placeringsgott här, fastan. Aha, det kommer 20 stycken personer. Då måste det vara lite ordning och reda, ser du? 20. Nu, var vill du sitta någonstans? Men det spelar ingen roll. Bara jag får sitta i närheten av svinhuvudet. 20 personer. Ja, visst. Ja, visst, ja. Du får sätta på mera poteter. Ja. Mera potatis på spisen. Jag tar placeringsgotten så länge, du. Ska vi se. La-da-da-da-da-i. Fastan! Till vänster om dig så sätter jag tant Svensson på nummer 18. Hon bor på nummer 81. Ja, det beror på från vilket håll man kommer. Vassa, till höger om dig får du Bettan Björk. Det är okej, va? Bettan Björk? Ja. Är det hon som jobbar i fiskaffären? Ja. Den där kotta som luktar långa? Ja. Nej, du, henne sitter jag inte bredvid. Då sitter jag hellre och äter med hästen ute i stallet. Nej, men vad dum du är. De är ju trevliga, bägge två. Ja, jag tycker inte om det matfråket. Du kommer ihåg hur det var sist hon var här på min födelsedag. Kan man sitta bredvid henne får man ju inte en matbit i sig. Hon satt där och slaskade i sig marsipantårtan helt ensam, va? Med bara händerna. Ja. Hon låser på knä i kakfatet och ena paddlar sig fram med tåtspaden. Men pappa, den människan vill jag inte vara. Men det hon tycker om dig. Det har hon sagt till mig. Hon har ett gott öga till dig. Har hon? Ja. Till dig ett kalljöga då. Men hon tycker om lite runda människor så det blir lite grann att ta innan man kramas. Har hon sagt det till dig? Ja. Och mig? Ja. Att hon tycker om folk som har den här rondören. Ja, vi. Ja, då skulle man kanske kunna börja fundera. Ja, det ser du. Nej. Hon är för tjock för mig. Sätt henne hos slaktaren. Han är ju van vid lite fläskiga saker. Så nej, så men det pappa, så säger man inte. Kommer det inga andra? Kommer det inga trevliga människor? Har du bara blivit sådana här tjockisar? Ingrid, Yvonne och Margot. Ja, är de smala då? Då tar jag dem i så fall. Nej, då ska jag ha. Ska du ha alla fjällor som kommer hit? Men om det är en som inte vill pussa mig så måste jag ha två i reserv, fattar du? Ja, då förstår jag. Du kan få, Ann och Gunilla. Nej, det vill jag inte ha. Jag känner dem inte. Men du får passa dem noga, för Pelle och slaktan, de chillar stadigt med dem. Kan du inte säga åt dig ut till Pelle och slaktan då? Men det är ju Pelle och slaktan som har med sig Ann och Gunilla. Ja, då går inte det heller då. Ja. Tyvärr, det gick inte. Ja, jag får bita i det sura äpplet. Jag får... Knöver i henne, det blir fruktansvärt. Bra, Hassan. Det gör vi. Och så sätter vi vicevärde på tolvan. Vicevärde på tolvan? Ska han sitta bredvid? Räcker det inte att jag sitter bredvid svinhuvudet? Ska jag sitta bredvid honom också? Fattar du inte? Du ska skrynkla russin, nu ska inte säga det tjata. Vi ska ha den här välkomstdrycken som vi brukar ha varje jul. Du menar farbror Alberts
speciella julblandning. Ja, den ja. Gäller bara att hitta ett lämpligt kärl och blanda till den i. Men stora nu, farsan. Det är bråttom nu. Skynda dig nu. Ska vi sätta henne då? Vi sätter han där. Så sätter vi... Gustav, så sätter vi där. Så blir det tjatet där. Den här blir väl bra här, Billy? Nej, men pappa, vi kan inte dricka välkomstdryck i en potta. Varför kan vi inte det? Den har bara varit använd en enda gång. Pappa, det, vad ska folk tro? Fitta på någonting annat. Ja, vad ska vi ta? Skålen där guldfisken simmar, den blir bra. Den blir jättebra. Ja, vad ska guldfisken vara? Den kan vi hälla ner i pottan här. Nej, men han kommer att få tråkigt. Han kan ju inte se ut genom väggarna här. Då får han simma på rugg och titta på gelangerna i taket då. Vad ska vi göra? Vi kan säga att det här är en antik saftskål från 1700-talet. Ja, vi kan säga att det är en tekanna ifrån bakrasien. Ja, men nu är du där igen. Du var jag där igen. Ja, nu tjatar vi inte här. Nu sätter vi igång och blandar i gotterierna. Ja, först ska vi ha en fjärdedel banansider. Ja. Varför heter det banansider? Hur många sidor har en banan? Den är ju rund, pappa. Den har inga sidor. Varför heter det banansider? Du vet ingenting. En fjärdedel banansider, en fjärdedel lite hallonsaften, en fjärdedel mjölkchoklad, en fjärdedel av det blåa sagovattnet och en fjärdedel utav krusbärschampisen. Men det blir fem fjärdedelar. Ja, visst. Vi skulle ta en mycket större potta. Men vi får knöka bra så vi får plats med det. Nu börjar vi! Nu just börjar vi! Ja, du vet hur man gör? Ja, visst. Oh, sätter vi igång. Oh. Oh. Ett, oh. Två, tre. Oh. Oh. Nu är det jul igen. Och nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Så. Det. Då tar vi den så tar du choklad. Och så tar jag det med russin, ja. Såg och vatten till. Så ja. För nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Julen var lite färska. Det var den. Och så tar vi banansiden, den tar vi tillsammans. Hjälp mig att hålla den. Nu hjälper jag att hålla den. Åh, det var inte sant för det var inte sant för det. Rumella kommer fasta. Nu var det blandat. God jul. Bra. Och så är det själva lilla provsmakningen. Just det. Den klarar jag. Den provsmak... sköter jag som vanligt, va? Nej, jag har mycket bättre utvecklade smaklökar än vad du har. Jag ska smaka... Pappa, ut i köket och titta till potatisen. Du ska alltid trassla till dig för pappa. Alltid trassla till dig. Åh, vad gott. Hebbelille, får jag smaka? Får jag smaka också? Ja, pappa! Ta av det skägget. Men jag har gått och fäst mig vid det här nu. Du kan inte provsmaka skägg, det kan ju fastna i pottan, vet du. Du kan inte ha skägg i potta. Det jag säger, du ska inte ha skägget på dig för länge. Du får ju prickar i ansiktet. Jag har inte bara prickar i ansiktet. Jag är som en elgnissekurv över hela kroppen. Jag har prickar här både på övermagen och på nedermagen. Och det kliar, Herbert. Det kliar så jag kan bli galen, Herbert. Titta, ska du se. Vad är detta för något? Jag tror att det är röda hund. Röda hund? Oh. Du kan inte få röda hund nu när vi ska ha massa främmat. Det är absolut säkert röda hund, för att så fort jag sluter ögonen och tänker på en lyckstoppe så vill jag lyfta på högra benet. Ja, men detta är ju ingenting att skoja om, pappa. Jag skojar inte, Herbert. Du kan inte få röda hund. Vad är det? Alla har ju haft röda hund som barn. Jag har aldrig varit barn. Jag menar, vi har inte haft några barnsjukdomar, du och jag. Vi har inte haft mässingen och kikhålshosta och röda hund. Det heter kikhosta, inte kikhålshosta. Vi har inte haft det. Kikhosta och röda hund har alla som barn, inte pappa. Alla. Lära det. Alla har det som barn. Vad ska vi göra med dig nu? Du kan inte vara här inne. Du får gå ut i stallet. Så får jag säga att du har risbott eller något. Ja, du kan inte vara här inne. Du smittar ju. Herbert, om jag sätter på mig tomteskägget en gång till. Och så jag tar en stor gasmask framför ansiktet. Och så sätter en spann över huvudet. Då ser de inte att jag har prickar. Alltså, dig har man ju fått för sina... Prickar. Har du knuckt mina prickar? Får se. Du har smittat mig, farsan. Med vilje. Bara för att fördärva min jul. Hur kan man säga då till sin pappa? Jag har inte smittat. Vi har blivit smittade bägge två. Frågan är bara vem som har smittat ner oss. För vi känner inget litet barn som har röda hund och... Herbert? Ja? Kan det vara julklappen? Vilken julklapp? Den lilla söte hunden som var över till visevärlden i 12 och jag som julklapp i mosse. Han var ju svart den hunden. Då skulle vi fått svarta prickar i så fall. Svarta prickar. Vad ska vi göra? Herbert, jag ska se efter vem det är. Jag ska se efter vem det är. Pappa. Ja, nu ska det sitta fint med lite lutfisk och bröd. Men hej. God jul, god jul. Ah, god jul. Ja, det har varit lite jobbigt, vet du. Och du själv då? Ska vi då? Det är dem. Nu gör vi så här. Vi klättrar ut genom fönstret och så smyger vi oss in i stallet.
Jag tänker inte tillbringa julen i ett stall. Det lilla Jesusbarnet tillbringade sin julafton i ett stall. Om hans farsa hade inte röda hund. Nu gör vi så här. Herbert, Herbert. Prata med dem genom brevlådan. Och alla de som har haft röda hund, de får komma in, för man kan inte få det två gånger. Och skulle det vara någon som inte har haft det, får han komma tillbaka fram emot midsommar. Så bär jag in maten under tiden. Och jag tar det nu försiktigt. Jag kan få sig en varm och god kopp kaffe åtminstone. Har ni inte tänkt att släppa in eran främmat? Titta nu i han! Och god jul, Helene! God jul, god jul! Ja, men ska du inte släppa in oss? Jo då, det är bara det att vi har fått ett litet problem här inne. Hebbe, lille. Jag kan... Hebbe? Ja? Vad tycker du om det här ansiktet? Men pappa kan... Alltså, där är du. Ja, men gå härifrån! Det här kommer de att tycka om. Är det någon av er som har haft röda hund? Nej, men jag har haft en ljusbrun tax. Han har redan börjat med jullekarna. Är det sant? Ni har fått röda hund. Och jag som trodde vi skulle ha fått julskinka. Ni ska få julskinka. Och vi ska få små köttbullar och leverpastej och presshylta. Och vi ska få prinsekorvar och elknistekorv. Vi ska få gröt. Jo, det är allvar. Vi har röda hund. Både pappa och jag är väldigt prickande upp från huvudet ner på rompen. Men de som har haft röda hund kan komma in, och de andra, de får komma tillbaka till midsommar, och säger pappa. Har ni haft röda hund? Har jag haft röda hund? Absolut. Är du säker på det? Men vänta lite. Det är ingen farligt, det är ju bara röd hund. Du, farbror Karlsson, du kan ta och äta din julgröt på kennelklubben, du. Kan du gå hem till mig? För nu är det jul igen, och nu är det jul igen. Och julen var bara inte påska. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen. Och julen var bara inte påska. Men det var inte sant, och det var inte sant, för det är det kom det fasta. Ja, det var inte sant, ja, det var inte sant, för det är det väl kom det fasta. Ja, nu är jul igen, och nu är jul igen, julen var inte fasta. Nu är jul igen. Albert, lille. Jag glömde att lämna julklappen som jag hade med mig. Jag har skrivit en liten vers. Vill han att jag ska läsa den? Väldigt gärna. Lycka och framgång på livets älv. Detta har jag stickat alldeles själv. Aina i mjölkaffären. Tack så väldigt mycket, snälla Aina. God jul. God jul. Hebbe, lille, då blir det precis som det brukar vara på julafton då. Ensamma. Bara du och jag. Ja, du får la gå. Ska du inte öppna julklappen? Jag har bara en liten uträttning först. Varning för hunden. Vad är det för något? Det är tre par näsdukar. Och så är det ett par kalsonger. Långkalsonger! Jag har inte sett så långa kalsonger i den storleken på länge. Nej, de kan jag inte ha. De får jag ge till hästen. Nej, du får inte gå in till hästen. Du smittar ner han bara. En häst kan inte få röda hund.
passar då? Ja, de passar precis. Jag fick bara vika upp lite nere vid hovarna. De satt bra. God jul, farsan. God jul, Hebbe lille.